Hej allesammans och välkommen till en utav dagens adventskalendervideo! Idag ska vi öppna W7 och det här är deras Beauty Blast 24 Spectacular Cosmetic Treats. Den här finns att köpa på Lyko och jag kommer länka den här nere med en reklamlänk. Så om ni handlar den här eller någon utav de andra adventskalendrarna som jag har öppnat min kanal, glöm inte bort att använda mina reklamlänkar. Om ni gör det så kommer jag kunna öppna fler kalendrar här på min kanal. Jag vill också uppmuntra er till att både prenumerera och följa mig på Instagram där jag snackar jättemycket kalendrar givetvis och väldigt mycket annan skönhet, så jag hoppas ni är taggade på det. Jag vill också säga att jag tävlar ut 2 stycken stora body shop kalendrar och en Vegans from Revolution. Det kommer också minst en till tävling med en adventskalender antagligen senare den här veckan. Men nu ska vi inte chatta mer om det. Jag länkar alla andra videor och spellistor och så nere i beskrivningen, men nu ska vi öppna W7. Jag öppnade den här förra året också, då fick jag den utav min vän Amanda. Och i år så har jag köpt den själv. Så det här är en sån här liten igen, återigen så ställer jag den här så får jag bryta ryggen. Så jag kommer att ta en pincett som vanligt, jag har varit och fixat naglarna nu på dagen. Så att de är lite kortare i alla fall, men jag får ändå använda en pincett. Och innan jag gör någonting annat, för ni har kommenterat om det i mina andra videor, så ska jag sätta på ljudlöst på min telefon så att ni slipper det. Lucka nummer 1, W7, och det här är en sån här dum jävla kalender som spricker och går sönder och det är inget bra alls. Ooh, beautiful! I första luckan så är det ett glitter. Och det här glittret ser ut så här, den heter Gilded Gold. Det är alltså en lite smutsigare guld, alltså en lite mörkare guld. Fantastiskt fint. Jag tror att det är ett ögonsafe, eller? Gold. Alltså att den inte, man behöver inte vara rädd att ha det runt ögat. Oavsett, jättefint. Börjar bra hörni. Den här ligger ju ungefär i samma prisklass med, jag har öppnat den lite från Åhléns. Jag har också öppnat H&M's egna som var helt fantastiskt, 249 kronor. Så ja, jag hoppas att den här håller samma standard. Nummer 2 är W7's Glam Gloss Liquid Lip Color. Och det är ett läppglans som ser väldigt så här skimrigt och fint ut, super super tjusigt. Det ser ut lite peach, lite guld, lite iridescent. Superfint, som ni vet vid det här laget så älskar jag små produkter när det kommer till läppprodukter och så. För att det är så jävla behändigt hörni. 2 var det i alla fall. Nu ska vi ha nummer 3, den är här uppe, jag borde slita av den här som jag brukar göra. 3:an har jag här uppe. Hoppas att ni ser lite i alla fall när jag sliter upp de här stackars luckorna. Här är ett glitter till. Hoppas att det är mycket glitter i, det tror jag att vi alla skulle uppskatta. Här i är det ett silverglitter, jag trodde att det var ett hollow först, men det är ett super silver. Ett lösglitter alltså i silver. Silver och guld har vi alltså fått dels. Sedan är det lucka nummer 4. Och där i är det också ett läppglans, väldigt mycket variation eller? Nej. Åh gud, det här luckorna är hopplösa. Jag kommer få slita av alla luckor i små bitar för att få upp dem. Det gör mig inte så glad. Nästa är också ett väldigt, väldigt likt Glam Gloss heter den här också. De här är fruktansvärt lika, hade de behövt vara så här lika i 2 luckor efter varandra, eller varannan då. Men visst, som sagt, älskar de små förpackningarna. Goals. Vad sa jag nu att det var? 4 var det. Då ska vi ha nummer 5, den är här borta. Men alltså jag kan inte öppna en enda lucka ordentligt. Kom igen, ska hela, kan den här kalendern vara så här? Då blir jag annoyed ska jag säga. Nästa produkt är också ett läppprodukt och det är Mega Matte Mini Mega Matte Lips. Och den är superfin, ska vi swatcha den lite? Åh, yes, jättefin färg. Älskar verkligen de här matta ifrån W7, jag tycker de är skitbra. Så det var nice tycker jag, hellre dem än gloss, för nu känner jag att jag har fått ganska mycket gloss den här säsongen. Här uppe är nummer 6 uppe i hörnet. Ska vi se här om jag kan försöka få luckorna hela. Lucka nummer 6 är en svart, nej en brun kajalpenna. Det är det jag har tjatat om ju i alla mina videor, att jag behöver en ny brun kajalpenna. Den ser krämig ut, den är brun. I'm going to keep it, för jag behöver verkligen en matt brun. Jag var så jävla sugen på att ha det i till exempel den här luckan idag, men jag hade ingen och nu har jag en. Very excited, full size också hörni. Det var nummer 6, nu tar vi nummer 7 som är här nere. Det verkar också vara någonting ganska långt. Kanske en läpppenna då. Ska se. Men gud, de här luckorna, här är det inte, oj då.
Du tar ju sönder hela kalongen. Kalongen, hela kalsongen, nej men gud, i hela kartongen! Det här är Mega Matte Lip Liner i en röd variant, vi swatchar väl den med, eller ska jag behålla allt? Det kanske jag inte ska, jag vågar inte. Jag tror inte jag testar några läppränner ifrån W7. Superfin röd färg, och jag vet ju av erfarenhet att jag verkligen tycker om läppprodukterna från W7. Så vi får se, det här var nummer 7. Nummer 8 har jag här uppe. Ooh, det här gillar jag också. Det här är en liten mini av Honolulu by W7. Alltså en dupp på Hoola Bronzer från Benefit. Nu kan jag äntligen, förra året fick jag en mini utav, jag vet inte vad den heter, den runda highlighten som är så populär. Och då kunde jag rensa ut eller ge bort den stora och behålla den lilla själv. Och nu kan jag också göra detsamma med bronzer. I like it. I will do this. 8, en enkel 8. Nu ska det bli 9. Oh, holy kartong alltså. Holy kartong. Jag blir tokig. Jag får liksom, nej. Livet. Här är det en läpppenna till. Och det här ser ut att vara lite mer en nude. Och det är Mega Matte Lip Liner i full size igen. Och den här är bara i pink. Den ser ut som en dusty mauve. Lite i samma färgnyans som det jag har på mig idag. Fast matt då, obviously. Hur går det, älskling? Min hund ligger bredvid mig. Om ni undrar vad det var som lät, så har jag en skinnpuff. Och den satte han sig på. 9 var det. Lucka nummer 10 är här nere. En cheeky flusher. Alltså en läpp. Nej, en kinnprodukt. Nej, sluta. Ska jag inte kunna få upp någonting idag. Det här är alltså en, oh, wow, det ser ut som en dupp på Nars Orgasm. Det borde vi testa bredvid varandra. Det här är alltså Cheeky Flusher ifrån W7. I really like it. Gud, jag älskar ju såna här små produkter på såna här grejer. Det värsta är att man får oftast minisizes i massa skit. Alltså typ sånt som man vill ha i full size, typ primers. Men jag vill ha full minisizes i rouge, bronzer, läppglans, läppstift. För att de tar, då kan man faktiskt ha en chans att ta slut på dem. Lucka nummer 11. Glitter. Och det här är ett glitter, ett rosa glitter som heter Pretty Pink. Och wow, vad pink det hade varit. Eller vad det var. I love it. Jag älskar när man får glitter. Wow. Nummer 12. Som inte går att få upp igen. En mini mascara, och den här har jag faktiskt testat och faktiskt tyckt riktigt bra om. Det här är deras Big Lash Mascara, och det är i en mini size. Riktigt bra mascara, kommer faktiskt att behålla tror jag. Jag är ju ingen mascara-människa, men jag gillar ju mini sizes eftersom jag bara använder mascara för att göra dem svarta innan lösa konferenser. Så, I like it. Än så länge gillar jag alla luckor förutom att de två första läppglansen var lite i samma färg. Det är det enda negativa hittills. Och den här kartongen, ni ser ju. Ser ut som att någon har dödat någon med den här. Lucka nummer 13 är ett mini Mega Matte Lip igen. Och det är i en något varmare matt färg än den förra. Så de var ju riktigt fina. De kan jag tänka mig att jag kommer gilla. Eller alltså de färgerna. 14, jag har gett upp det här med att visa er nu för att den här kartongen är. Där är den mini Beam Me Up Illuminator. Det här är som liquid highlight, jag har faktiskt den här i full size. Så det här är en liten illuminator i en typ en rosa nyans. Super super nice. Jag har den redan som sagt. Lucka nummer 15. Här är en mini mega matte lips. Vad heter de? Mini matte, nej, mini mega matte lips i en mer nude färg. Ska vi swatcha den också då? Åh, oh, wow. Den där skulle jag, åh jävlar vad gott det luktar, luktar cupcakes. Alltså älskar de här, hur söta är de inte? Jag kan dock inte visa dem så himla bra för de är så himla små. Men still, I like it, a lot. Om man verkligen vill testa sig fram lite vilka färger som passar och så, då tycker jag absolut att det är en bra idé. Det här är inte en dyr kalender heller. Lucka nummer 6. Åh, där är den, det var den här jag menade att jag fick förra året. Det här är alltså Glowcomotion, så heter den ja. Jag hade helt glömt. Och en sån här har jag redan, Glowcomotion Shimmer Highlighter eller Eyeshadow. Och den här är så jävla fin.
Alltså fruktansvärt fin. Och jag har kvar min sån här från förra året. Och så gav jag bort min stora. Så att jag inte, alltså så att jag kunde ha lite mindre produkter. Super super fin. Alla tre eller Shein-produkterna är så länge super super fina. 17 är här i mitten, där har kartongen gått sönder, så det är bara att plocka upp den om jag kan. Mega matte lip igen i en mer varm nude. Vi swatchar väl den också här då. Nu ska vi se. Också jätte jättefin. I like it. Ska jag behålla allt från den här gången också, tycker ni? Gud. 18, en enkel 18. Där har vi ytterligare en mega matte lip. Vi kunde ha fått någonting annat. Det här är i en röd nyans, den kommer jag inte behålla för jag behöver inte mer röda grejer. Men, nice. Hey, 17 var det va? Eller var det 18? Så är det. 18 var det. 19, den har vi här uppe. Där i är ett läppglans, återigen i samma färgfamilj. Glam gloss, och jag menar, nu har vi tre stycken orangea med lite olika glitterkorn i. Lite mer variation kunde vi ha fått W7, ni har ett stort sortiment. Sugo, men alltså fortfarande riktigt bra hittills, det är en väldigt billig kalender. Och jag förväntade mig inte en massa full sizes liksom. 20. Ett gloss, oh. Wow, ett med guldskimmer i. Den här påminner mig om Too Faced, den har jag. Gold glitter shimmer, ja, shimmer, ja, den där grejen. Den är kanon. Den ser jag fram emot att testa. Sedan har vi ju 21. Nu ska vi se, där är det en mega matte lip liner igen. Full size, och det här är färgen nude. Ser också superfin ut verkligen. Jag tycker inte om när man kallar saker nude dock, för det är ju inte alltid nude på alla liksom. 22 har jag nere i hörnet. En, oh, den är så gullig. En mini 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 av deras loose powder banana dreams. Oh, so cute. So damn cute. Faktiskt ett riktigt bra puder. 23 har vi här uppe. Nu kan vi se. Jag får väl riva upp den här lite. Här har vi en svart kajalpenna. Och det behövde jag ju inte då, så den här kommer jag definitivt att ge bort. Men det är ju så här, vi fick en brun, vi fick en svart, vi fick tre läppliners. Det är sånt som vi alla kommer kunna tycka om och använda och så. Så bra drag. Sista luckan är nummer 24 och den är här borta, så jag river helt enkelt upp den här. Och där i sista luckan så är det en blå eyeliner. Jag tror att vi fick den här förra året också. Så jag kanske har den redan, jag får kika på det innan jag använder den. Så det var hela, som ni ser är den här väldigt väldigt vacker. Den kommer i alla möjliga delar här. Jag körde precis iväg all min återvinning igår och det var två stora flyttlådor. Känns som att jag får starta en ny hög, vad tycker ni? Jag tyckte att det här var en väldigt väldigt bra kalender för det billiga priset. Man får inte glömma bort det billiga priset, man kan inte jämföra hur som helst med de dyrare. Kul produkter, rätt så bra variation, ganska mycket läppprodukter. Hade vi kunnat vara någon mer chic eller ögonskugga kanske. Men överlag väldigt väldigt fina saker. Hoppas ni tyckte om den här kalendern. Glöm inte bort att prenumerera innan i år. Kika in de andra kalenderöppningarna. Stanna kvar på kanalen. Häng, lämna en kommentar. Skaffa nya vänner. Bli vän med mig. Ha en fantastisk dag. Och sen ses vi igen i min nästa video. Hejdå!